Det är säkert fler än jag som känner att det är rätt mycket som är tungt just nu. Men jag skulle vilja prata med er om någonting som verkligen ger mig hopp. Forskarna tror att vi inom en generation kommer kunna besegra cancer. Det här är helt otroligt. Och du och hela Sverige kan vara med och göra det här möjligt. Vi ses på måndag 20.00 tillsammans mot cancer.